såg det. Jag var nästan bombad så jag kunde inte göra ett skit. Pedoställe, shalom. Sitta i pedoställe med en STG fanns gud. Man kan bara bum. Jag vet. Otello. Varför finns det där? Det är Tour de France här. Nej, du svarade du. Det är inget mer så jag kan sen ha faktiskt bröv, men fan. Jag lyssnar inte. Men för att try and pretend så. Alla huvudvacka bar. It is what it is. Jag konsumerar min mun. Den är snart en del av mig. Ja, men det är det fortsatt. Era blinda rövskallar, jag ska fucking skjuta er fucking huvud, fucking idiot er. Han fucking dog, jävla fucking dog. Is what it is. Is what it is. Det var din lillebror. Vart var han då? Satt och runkade på rummet. Men är det bara jag som gillar de gamla ljuden? Det kommer en kille runt hörnet. Ja! Ja! Ska du gå hit? Ja, du svarar.